Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran. Och Johannes. Och Daniel. Dagens film är Underworld, Rise of the Lycans. Filmen i korthet. Ja, det är drygt 1200-tal och vampyrer styr över vad som nu är Ungern och Rumänien i ett parallellt samhälle till det feodala. Där de har byggt upp en adel som står över de lokala människorna och utpressar dem. Varulvar är överallt på landsbygden och är ett stort hot. Men vampyrerna, så kallat, beskyddar människorna i utbyte mot makt och rikedomar. Framförallt då silver som också funkar som vapen. Filmens sammanhang så kom alltså vampyrer och varulvar som är båda då levande varelser från samma ett. Men varulvarna har bara varit i vargform och behandlas som dumma djur. Tills en ny generation föds i form av Lucian som är den första som kan kontrollera sin förvandling. Han blir då utnyttjad för att skapa en slavklass under vampyrledaren Victors klan. Lucian har i hemlighet ett förhållande med Victors dotter Sonja och maktspelet inom klanen ger Lucian en chans att befria sina medfångar och ena dem med de vilda varulvarna i uppror mot Victors förtryck. Ja, vad tycker vi om skådespelarnas insatser då? Ja, men jag tycker att det är riktigt bra. Det är liksom kul att få se liksom tillbaka om speciellt det Lucian berättade i första filmen. Och man får se liksom hur de bröt sig lös från vampyrerna. Ja, de nämnde ju många av de här grejerna i första filmen. Som tillbakablickar i såna väldigt korta scener. Och då har den här filmen som då egentligen är den tredje filmen så har de ju tagit de här scenerna och byggt vidare och förklarar liksom hur det var i de här första generationerna. Så man får lite mer information varför kriget startar liksom mellan lite sammanhang. de två raserna. Eller två klanerna egentligen. Ja, de är ju från ena som var familj ursprungligen. Ja. Liksom en ras med två mutationer typ. Eller de har gått två vägar. Och Bill Nye som spelar Victor. Han spelar väl Victor i första Underworld också. Yes. Ja. Han gör ett riktigt bra jobb. Han har den där... Han har talang för att spela så här... Vad ska man kalla det för? Så här högt uppsatt. En ledare som ser ner på andra typ. Aristokrat. Precis, aristokrat. Han gör fruktansvärt bra skådespeleri när det kommer till sådana roll tycker jag. Ja, jag lyckas ju lista ut varför jag hade förväxlat honom med Charles Dance tidigare. Det var ju för att han är ju äldste vampyr i Dracula Untold. Så det var liksom det jag hade fastnat i. Jag minns inte om jag har sett den filmen. Och så var ju Rona Mitra som Sonja. Hon gör också ett fruktansvärt bra jobb. Och det är hon som är så lik Kate Beckinsale. Hon skulle kunna tro att de är systrar. Ja, det är en hel grej där att Victor har ju senare tagit till sig Celine då, som ny adoptivdotter. Och Michael Sheen som Lucian, han är också fantastisk. Svårt att se någon annan spela den rollen tycker jag. Ja. Men jag tänker också att Kevin, jag kan inte uttala namnet, han som spelar Race. Han spelar ju också en karaktären bra. Just då, Grey Oaks. Visst är det han du tänkte på?
Jo, precis. Som spelar Race. Ja. Jo. Och han är också med i första. Tror jag. Jo, det är ju... Det är väl han i början man liksom... Det låter... Det som man hör att han skriker typ blood. Ja, visst. Jo, men precis. Ja. Det var han som bidrog mycket med det vetenskapliga också i första filmen. Och väldigt påläst. Ja, det är typ de som står ut mest. Visst var det Rona Mitra som var med i Doomsday, va? Yes. Ja. Så det är så lätt att blanda ihop henne och Beckinsale. För de är så duktiga på att spela liksom samma typ av roll. De är båda så här väldigt stark liksom kvinnlig ledroll. Scennärvaro. Sen som vi har sagt förut så är de ju också en produkt av sin tid med en särskild typ av actionfilmer. Ja, jo det är sant. Så att de hade en väldigt liknande estetik där med liksom hur de ska klä sig och hur de har hår och allting. Liksom att de blir väldigt, väldigt lika. Det är rätt så mycket intressanta slagsmålsscener i den här filmen. Ja, det är en intressant koreografi om man säger så. Och det är ju väldigt närgångna strider. Vad ska man säga? Själva klippningen är ju ganska korta. Ja, korta slag mellan individer i en större stridsscen. Men att de får det ändå ganska effektivt. Jag tänkte i början där när de skulle slåss mot varulvarna. Och det var ju kul när Lucian liksom hjälpte Sonja liksom. Ja, du tänker på när hon rider, hästscenen där, när hon rider från varulvarna. Ja. Ja, det var faktiskt en riktigt cool fighting-scen måste jag säga. Sen fighting-scenen när Sonja och Lucian slåss mot vampyrerna när de ska fly. Den blev lite jobbig att kolla på för det är för mycket blinkande tycker jag. Jag förstår om de tänkte liksom att de försöker smälta ihop det med att liksom blixtrarna som far på himlen. För det åskar ju typ. Och spöregn där. Så, men personligen tycker jag det blev lite jobbigt att kolla på. För den är ju lite mer utdragen den fight-scenen. Så det är för snabba klippningar. Tycker jag. Så jag tycker man hinner inte se så mycket. Det var det inte det de hade lite problem med i Doomsday också? Att det var väldigt mycket snabba klippningar liksom mellan scenerna. Ja. Det blir så i vissa scener. Jag misstänker att det har med budget att göra. Liksom att ska man ha mera öppna slagsmålscener då det kan vara bara mera dyrt att spela in. Så både i utrustning och risk för skådespelarna. Ja, men jag tänker det är väldigt snygg medeltida miljö som de har fått fram. Allt ifrån med det där slottet. Och det är väl det mesta man får se med tanke på att det är mest skog runt omkring. Ja, rent effektmässigt där har man använt mycket dataanimering och sånt där för att bygga upp miljöerna. Det syns ju på slottet och sådär. Men alltså de har ju liksom byggt in det i omgivningen på ett bra sätt. Sen funderar jag på liksom, jag fick liksom inte någon bild av när det var liksom slutscenen mellan Lucian och Victor om att han slogs mot en kopia av Victor eller med tanke på att... Nej, han bara avslutar dem inte. Jag måste tänka på att Victor är också en elder. Så han är ju den äldsta eller en av de äldsta. Och han kuttar inte av huvudet på honom. Han bara stack svärd genom munnen. Det är inte tillräckligt för att döda honom. Okej. Ja, det är en hel grej i de här filmerna att både vampyrerna och varulvarna har ju
extrem förmåga att gro tillbaka sår. Ja. Och just därför så måste de ju använda olika vapen för att motverka det. Som silver mot varulvarna och det här med solljuset mot vampyrerna och sådär. Att det krävs mer än att bara sticka ner någon. Och eftersom att det här är ju ganska tidigt så Lucian är ju inte så insatt med liksom hur man dödar vampyrer. Liksom själva mekaniken bakom det. Liksom man vet liksom bara de flesta han hugger dör ju. Man vet inte varför de dör liksom. Och det är ju liksom mer får man ju se första filmen. För där har de ju typ scientists och grejer som hjälper dem. Där försöker de faktiskt lista ut bästa sätt att döda vampyrer på liksom. Jag var mest liksom lite fundersam. Men Ja, det var kanske lite det med klippningen vid slutet där. Att övergången från slutstriden här och sen när man ser Viktor på det här skeppet som är på väg till vart de nu seglar. När de har flytt sin borg. Liksom att klippet mellan de två scenerna är så pass tätt så att man har ingen uppfattning om hur Viktor faktiskt överlevde. Alltså det är någonting de borde ha gjort tidigare i filmen liksom på en annan vampyr. Liksom att de hade blivit stucken och så får man se att den personen lever senare. För då hade de visat liksom okej, det krävs mer än att bara liksom trycka ett svärd i dem för att de ska dö. Men det visas aldrig. Men det är för att det är som de flesta vampyrerna har ju samma armor och de ser exakt likadana ut förutom de här huvudkaraktärerna då. Så det är ingen annan som kommer tillbaks efter de har blivit stucken om man säger så. Ja, man får ju lite demonstrationer där med att Lucian blir piskad så mycket. Liksom en sorts behandling som skulle ha tagit död på vem som helst. Liksom det klarar han fint liksom. Och han blir skjuten ett antal gånger också med såna här silverpilar. Så de som ska hjälpa han bara river ut pilarna så att han kan läka ihop det. Jo, men det är ju varulvarna. Så jag tänker liksom de som inte... Det är inte alla som tänker på det kanske. Nej, just det här med att både vampyrer och varulvar är särskilt stryktåliga. Det är något som mer etableras i första filmen. Men med tanke på att det är en prequel också. Så tänk på om de kollar upp filmerna senare liksom, de har inte sett dem när de kom ut. Och så kollar de upp, då kanske de, men vi börjar med prequelen. Då är det ju svårt för dem att förstå. Jo, helt klart. De har ju byggt upp sin egen unika mytologi kring det här. Liksom, så att det har ju sina speciella omständigheter. Så jag vet inte om idén av den här filmen kom tidigt eller om den här kom efter de gjorde första. Men då hade de redan kanske börjat med 2:an. Så då valde de att ha prequelen som 3:an. Eller om allt redan har varit planerat att de skulle ha just det här upplägget. För jag tror vi konstaterar att det redan var planerat att de ville göra flera filmer. De ville ju göra en serie av det. Nej, men det är också en intressant kontrast från första filmen som vi såg. Med tanke på att det är medeltida miljö den här gången. Men jag tycker liksom att landskapen och allt det här är ju snyggt även fast det liksom är dataanimerat. Jo, men man tänker inte så mycket på det liksom, när man är fokuserad på filmen och vad som händer. Det är ändå rätt snyggt gjort. Så. Ja, som jag har tänkt säga förut, att det är ju en väldigt mörk film både i estetik och liksom handling. Som vi har sagt förut, det här med just att vampyrfilmerna ofta filmas i mörker av naturliga skäl.
Så det blir många nattscener och att ljussätta det på rätt sätt, det är ju en utmaning. Och det är någonting som jag märker liksom, särskilt i den här filmen, att man har ett litet blåartat ljus i en annars relativt nedsläckt scen. För att liksom bygga upp en känsla av att det är mörkare än vad det egentligen är. Ja, precis. Det är mörkt och så blåa ska väl föreställa att det är månljus liksom. Ja, visst. Ja, för då blir det lite blåaktigt. Och så har vi ju från stearinljus. Nu är det inte så här supermånga scener med stearinljus tror jag, men det är ju vissa hallar och vissa rum de är i. Jag tänkte ju också att det var ju också intressant i den här filmen att man får se mer om varför liksom Victor är som han är och mer om hans brutalitet med att när det kommer till rasblandning. Ja, han är ju en tyrann i grunden liksom, och det är något som yttrar sig mer och mer i och med att hans auktoritet ifrågasätts. Sen så till den grad att han nära slutet att han biter sin dotter, vilket är en, vad ska man säga, det är ju en, det är för att genom att smaka blodet på en annan så upplever man deras minnen. Och det är ett sätt att liksom, ja, att få veta vad hon gömmer från honom. Men det är ju ett grovt övertramp som verkligen inte respekterar henne på något sätt. Trots att han hela tiden säger att ja, men du är min dotter och liksom jag älskar dig och så här, men han respekterar inte henne. Och det, ja. Som sagt, han kräver mycket respekt, men liksom han respekterar ingen alls. Ja, han tar vad han vill ha. Ja. Och så säger han också till Lucien att han älskar honom som sin egen son, men allt han gör är att tortera honom typ, så det är ju... Ja, han har ju förslavat honom sedan han var ett litet barn liksom. För mig är det väl i tvåan man får se William också, som pratas om i den här filmen. Ja, visst. Det är ju... Varje film bygger ju vidare lite på mytologin. Och det är liksom generation för generation att den här konstiga mutationen har ju liksom ändrats över hur den har spridits. Och William, han var väl en direkt ättling till original vampyr, om man säger så. Eller mutanten. Och han var liksom en sonen till han. För vi fick ju reda på att liksom han födde ju 2 söner, eller då. En var vampyr och en var varulv. Ja, de hade väl någon sorts unik blodmutation och blev biten av olika djur. Som sen påverkade hur de utvecklas. Ja. Ja, så det var. Det här är väldigt intressant worldbuilding de har. Och hur det bara byggs på mer information för varje film liksom. Ja, det är väl genomtänkt. Jag älskar såna här vampyr-varulvsfilmer. Jag tycker det här är en av de bättre serierna och sånt. Alltså det håller jag faktiskt med om, med tanke på att det har ju kommit ut ett par filmer under tiden som man kanske har varit lite sista där, men den här har i alla fall det känns som att den har en bra story. Sen tänkte jag, det var ju intressant när Lucien skulle fly från början liksom. När de använde de här, vad är det heter när de skjuter iväg de här pilarna? Ballistas. Ja, jag tänkte ljuden från dem liksom. När de liksom kraschade in liksom i var det genom fönsterna liksom. Ja, fönster och väggar och grejer för att stoppa dem typ. Alltså just designmässigt tycker jag var intressant med varulvarna. För du har den här
äldre generationen som har liksom som inte kan förvandla sig till människor. De behandlas som djur, men de är ju bevisligen skickliga nog att sätta såna här bakhåll och alla möjliga sorters attacker mot sina förtryckare. Liksom, så att de är ju mer intelligenta än vad de verkar. Att de är uppbyggda på ett sånt sätt så att de har liksom varghuven. Medan Lucians generation, de är mer som en varggorilla. De har mycket mer mänskliga drag. Det är en intressant designval. Ja, det är väldigt häftigt gjort. Det bygger ju på själva worldbuildingen tycker jag. Hur de muteras liksom. Det är också väldigt stämningsfull musik. Var det något speciellt som hade skrivit just den musiken som var till filmen eller? Är det samma som har skrivit alla kanske? Eller talat, jag tänkte inte ens på musiken i den här filmen. Den kom aldrig på tanken för mig. Och det är frågan om det inte stod ut eller om det var mer att musiken funkar så bra med de scener som de var med i. Liksom. Det är för det är en enorm skillnad liksom, i tolkning. Jag tror det är mer att den var så... Den passar scenerna så bra som du säger. Liksom, den tog inte över. Den liksom bara smälter ihop med allting. Ja, det är bra integrerat. Ja. Men det känns ju som att det är ju en sån film också. Den behöver liksom ingen hook eller någonting i musiken. Och det är ju någonting som också blir mindre utav i filmer. I äldre filmer var det med att då skulle ju musiken vara liksom någonting som du kommer ihåg. Det var ju också en lagom längd på filmen. Hur lång var den? Ja, det är väl drygt 1,5 timme. Ja, men det är lagom tycker jag. Ja, men det tycker jag med också. Det är liksom många gånger när man har gått och sett på bio liksom och mycket idag, alltså det är få filmer som är under 2 timmar. Och även om det kan vara en bra story så känner man ju sig lite seg efter 2 timmar. Liksom. Ja, då skulle man nästan vilja ha en paus efter 1 timme eller någonting. Så man får gå ut och ta lite frisk luft. Det var väl en grej längre tillbaka att de hade någon liknande sånt. Ja, speciellt. Då gjorde de ju filmer att de delade upp dem i typ akter nästan. Som en teater. Ja, men det var väl mycket att de var tvungna att byta filmrullar, har jag för mig. Jo, det stämmer. Det är ju samma som när man ser film på tv. Då är det ju reklamen istället. Då får man ju också den där, ja men nu är det paus. Nu kan man springa, ta lite luft och fixa någonting och käka. Ja, det är ju sant. Men det är liksom, allt med tiden så har det ju blivit att det har blivit för mycket reklam istället. Jo, tyvärr. Men först var det liksom, ja men det var liksom mitt i filmen så kunde de ha liksom en reklampaus på 30 minuter kanske. Så börjar filmen igen och sen blir det mer liksom, ja men efter varje kvart så blir det typ en reklamsnutt. Och det är kanske lite mycket. Men just liksom, är det 2 timmars film, ja men efter 1 timme så har man reklam. Det tycker jag är helt okej. Men inte efter varje kvart eller varje halvtimme. Det blir nog för mycket tror jag. Då hinner man ju sträcka på sig lite också. Så det hade ju varit en fördel i dagens tider när man ska gå och se typ en film som är någonstans mellan 2 till 3 timmar. Ja, alltså en 3 timmars film det är... Alltså hemma kan man ju pausa när man vill, men just på bio det är... Nej, men jag tyckte ju också att den här slutscenen mellan Victor och Lucian, att den var snygg. Speciellt när de skulle hoppa ner i det där hålet och liksom de höll i sig i de där kedjorna.
Ja, det är en väldigt cool scen faktiskt. Så Lucian missar att döda honom där. Han skulle ju ha hängt den i kedjan tillräckligt länge för att solen skulle ha dödat honom, men jag tror inte han tänkte klart där. Han var glad att han hade stuckit honom med svärdet typ. Och jag måste tillägga att animationen på varulvarna i den här filmen är mycket bättre än i första filmen. Betydligt mycket bättre. Och det märker man för att man får se mer utav dem, hur de rör sig, än vad man fick i första filmen. Det är väl att tekniken har kommit lite längre fram med tanke på att första filmen är från 2003 och den här är från 2009. Ja. Så det är väl tekniken och budgeten skulle jag gissa på. Jag tänker just hur de har gjort dem senare med de här förvandlingarna och allting. Det är någonting som jag känner igen från American Werewolf in London. Som en Den är bra. något äldre film, men som jag tycker har etablerat just den typen av förvandling. Men när man verkligen får se liksom hur armar och ben vrids och förlängs och allt vad som händer. Det ser obehagligt ut. Ja, visst, det ser ut som att det gör ganska ont. Det är väldigt cool förvandling. Jag vet jag nämnt det förut, men jag gillar ju den i Van Helsing när de river av skinnet liksom. Ja, visst. Den tycker jag är riktigt cool. Så vad snyggt gjort. Tycker också en riktigt bra så här vampyrvarulvsfilm. Tråkigt att de inte gjorde fler sådana Van Helsing-filmer med den casten. Blev det bara en eller? Ja, så vitt jag vet så var det bara en av den. Jag tänkte i första filmen så fick man ju bara se lite grann från det där när Sonja dog. Det var ju ändå liksom lite coolt hur toppen på taket öppnade upp så att solen kom ner. Men det var ju liksom en speciell scen och det, hur ska man säga? Väldigt dramatisk. Ja, vad det fick lite det man kallar för brain fart där. Påminner lite grann om den här scenen i Interview with the Vampire. Ja, det är också länge sedan man såg den. Ja, det är också en bra film, men den är väl också någonstans på närmare 2-3 timmar. Är den så lång? För mig att det var så lång. Jag kan ha fel också. 2 timmar och 3 minuter. Ja, det är inte så farligt ändå. Det är väl standardlängd på dagens filmer också. Ja. Finns någonting ni tycker kunde ha gjorts bättre i den här filmen? Alltså jag vet inte. Det känns som att de tog upp ganska mycket av själva plottan med liksom hur han bröt sig fri och det var väl det där med effekterna då, men det är väl kanske svårt att få det på ett bättre sätt. Eller ja, det skulle varit om de hade haft högre budget. Ja, för mig är den där fight-scenen med Sonja och Lucian mot resten av vampyrerna. Den hade kunnat klippts bättre, tycker jag. Och så, vad var det mer? De kunde varit tydligare med hur stryktålig vampyrerna är, om man säger så. För de visar ju mest bara liksom Lykans generativa förmåga, men inte vampyrerna. För här liksom tänker man så, för de tänker förmodligen så här att de har ju sett 1 och 2 förmodligen. Så då borde de ju veta. Men jag tänkte eftersom att det här är en prequel så finns det ju kanske de som tänker vi se den först.
Så därför skulle det vara tydligare tycker jag. Ja, Det är en små sak. Men, antas lite för mycket vad publiken är medveten om. ja. Ja, till exempel med tanke på att konstigt nog så har jag ju inte sett någon av dem, så att då hade det ju kanske varit liksom, då tycker jag också att det hade varit kul för nykomlingar att som börjar se filmerna för första gången, att man tar in i alla fall lite grann av, det behöver inte vara något jättemycket. Nej men precis. Det behövs ju inte liksom många scener för att visa det. Fundera på om det är något mer man kunde förbättra. Ja just det. De pratar ju, eller Victor pratar ju om att det har mycket med politik att göra. Där man är så högt uppsatt som de liksom. Eftersom att de är head of the family. Men det känns som att det är ingen politik alls. För liksom hans ord är det som går typ. Ja men visst, han pratar mycket om liksom hur de ska upprätthålla sin ordning. Men det är ju hans ordning i grunden. Ja. Han är ju tyrannen. Han är den som styr. Liksom, han har ändå sista ordet. Så det spelar ingen roll liksom. Fast det kanske är det de vill att det ska vara. Att han vill bara liksom få folk tro, resten av dem att tro att de har en sägan i det hela. Men i själva verket är det bara han som styr. Men jag hade gärna sett lite mer politik. Det hade kunnat varit intressant. Ja, rent politiskt, det var väl mest det här med maktkampen med han som ville in i rådet. Men det var så litet alltså. Det hände nästan ingenting. Ja, där, men då kan man ju fråga sig liksom om han nu är medveten om hur maktstrukturen ser ut, vad förväntas han att vinna av att vara i ett råd som inte har någon reell makt? Ja, för alltså det är ju ganska tydligt att Victor liksom, han har alltid sista ordet, så spelar det ingen roll vad som händer. Liksom, det spelar egentligen ingen roll om du är en council member, känns det som att. För han känns ju ändå som att han bara liksom, men jag tycker inte om dig, bort med dig, sätt dit någon annan. Det är som att det finns tillräckligt med folk för att kunna ta någon annans plats. Ja, varför finns det ett råd om Victor är så autokratisk liksom? Ja. De har ju redan satt upp sitt system där med att de äldsta vampyrerna ska liksom avlösa varann. Att de ligger i dvala. Så liksom att det är liksom bara att de byter kung lite emellanåt. Jag minns inte hur många de var, om de var 4 stycken elders. Tror jag. Det kanske är där så att det ska se bra ut på papper. Ja men typ, det är så man får känslan av liksom att det ska se snyggt ut på papper, men liksom i själva verket så är det ingen som har makt förutom Victor och de andra 4 elders tror jag det är, som sagt. Tyckte det såg ut som att det var 4 kister. Och just det här med liksom att det fick man ju veta i första filmen. Jag vet inte om det var så i Lykan eller om det var där det började med att de försöker hålla historien hemligt liksom. Man får inte liksom söka igenom den här familjens historia, för det var typ big no-no. Så jag vet inte vart det kommer ifrån. Om det är liksom just det här eventet från Rise of the Lykan eller om det är bara så som de har alltid haft. Det tydlighet gör aldrig, tycker jag. Ja, de vill väl inte riktigt störa sin maktstruktur där. Så att veta vad som egentligen hände kan ju liksom förstöra deras goda anseende. Sen just det här i första filmen att Celine håller på att forska lite i det där. Den scenen är ju mera utdragen och ingående i den version av filmen som vi såg. Det var ju material som klipptes bort i bioversionen. Okej. Det som jag sagt förut att originalversionen av första Underworld, den är väldigt, väldigt styckad och man får inte så mycket sammanhang på saker och ting. Okej, makes sense. Så ska man se den så ska man se den här
Director's Cut eller vad det heter. Har vi pratat mycket om ljudeffekterna? Förutom att jag tyckte att just de här ljuden från ballisterna, att jag tyckte att det var liksom väldigt snyggt hur de har fått fram de ljuden. Typ visselljudet när de flyger iväg. Ja, visst. Så varulvarnas vrål. Ja. Väldigt... jag tänker liksom mycket hur man gör med det. Man måste ju blanda olika djurläten i en sak för att få till något sånt där. Ja, för det ska jag göra typ som vargylande, fast det är typ mer bas i varulvarnas skrik. Det är lite grann som lite utav ett liksom, som du säger, de har blandat med andra djur. Typ som från kattdjur, de har ju lite mer, vad kallas det för? Mer skorrande ljud. Ja, men typ. Sen är det också mycket ljud från när de slåss med svärd. När de liksom klingar mot varandra. Men liksom inget som var så här. överdrivet heller. Nej. Utan det var väldigt snyggt gjort alltså med ljudet där. Det Det är lätt hänt att det blir för... Man har ju den här klyschan med liksom ding, ding, ding. Ja. Ja, men att Men den är väldigt låg. det är liksom, inte nivå. överväldigande utan det funkar bra i sina scener. Det är inte berserk klonk, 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 klonk. Alltså det klonket är ju extremt. Det är liksom där de dragit upp den klonket till max och allt annat till minimum. Just det hör bara klonk, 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 klonk. Alltså, det är ju egentligen bara 2016 Berserk. Alltså, min favorit kommer ju fortfarande vara typ den som kom ut sent 90-tal. Ja, den första animerade blir det väl. Ja. Ja. Det är väl mest fokus på Golden Age. Ja, det är mycket bättre. Jag föredrar den också faktiskt. Men då är det frågan eventuella idéer till nästa gång. När vi kör som vanligt, antingen så om vi kommer igång tidigt så blir det väl Dune då. För det är den där långfilmen. Ja, förutsatt att vi har full grupp så. Ja, då ska jag ju vara full grupp och så. Men då måste vi starta på en gång nästan. Ja, det känns ju som det med tanke på att den är ju över 2 timmar. Så, att, Så då borde vi börja vid 12 liksom. ja. Och då kanske vi borde ta en paus mitt. Jo, precis. Så att vi inte, annars kommer det känns som att jag kommer vara för seg för att kunna köra podden sen. Ja, och så sen så om det finns någon lyssnare där ute som har några idéer så skriv gärna en kommentar. Ja, för det vore kul att höra om det. För det är lätt att missa. Det finns ju så fruktansvärt mycket filmer. Ja. Så man kanske missat guldkorn. Och det behöver inte vara en bra film heller. Har ni sett en riktigt dålig film någon gång så rekommendera gärna det. Ja. För att vi ser sådana filmer också. Ja, precis. Sen så om ni gillar det ni hör, gilla gärna videon och prenumerera gärna på StudioRex. Ni hjälper både och oss och andra projekt från StudioRex. Så att det skulle göra oss väldigt glada. Ja. Jag tänkte annars så skulle jag kunna önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig.